Filip Karlsson, till att börja med, stort grattis till derbysegern. Ja, tusen tack. Det är riktigt skönt att vinna mot Malmö såklart. Det är skönt. Hur var det här? Du kom tillbaka in i laget igen. Berätta hur det var från början. Nej, jag försökte bara gå in och köra och försöka spela mitt spel och bidra med det jag kan liksom, och försöka ta för mig. Sen tycker jag kom in mer och mer. Vi har en bra match nu. Alltså, vi håller ut det. Vi har bra tålamod nu när de pressar i sista och så här också. Så det var skönt att vi kunde vinna. Det är det som är absolut viktigast. Ni hade väldigt svårt att få in pucken. Men så till slut i powerplay, när alla andra inte kunde göra det, så tog det bara raka vägen mot mål. Och så sätter du ditt livs första SHL-mål också. Du måste ju få sätta dina egna ord på det. Ja, det blev lite slumpart att det kom till läget där. Jag vet inte, det blev, om de bytte eller något, det blev lite mycket ytor där. Sylle vänder bort sin gubbe också, så jag får rätt mycket tid i mitten här och försöker bara ta emot den och skjuta snabbt. Det var riktigt skönt att se den gå in där. Att vända underläge mot Malmö på hemmaplan inför den här publiken, vad känner man då inom sig? Ja, man är riktigt glad liksom. Det är riktigt skönt att vi kan vinna inför våra såna fantastiska fans och så kunna vända matchen, och det är starkt av oss tycker jag. Så det, jag hoppas det kan bli lite startskott på att en vinnande trend för oss. Om du sätter några ord på temperaturen här inne i arenan också, hur var det? Ja, helt fantastiskt, vi har helt underbara fans. Det är otroligt bra tryck här och man blir extra taggad av det såklart, så det är riktigt fantastiskt. Och det går inte nog att betona hur viktigt det var att ni faktiskt vann nu efter 3 raka förluster. Ja, självklart. Vi behövde en vinst här och det är riktigt skönt, extra skönt att vi kan slå Malmö också såklart. Tack så mycket. Tack.